det där sista bilden jag har på Amanda. Jag har förlorat henne. Och barnen är ensamma någonstans i norra Syrien. There is the huge question of what to do with thousands of children born inside the caliphate. Their own governments refuse to take them back. Jag har kontaktat Röda Korset, Rädda Barnen och massa olika organisationer, men inte fått någon hjälp. Jag måste åka och hämta barnen. Hur kommer det sig att hon så snabbt radikaliserades? Varför tog hon den här vägen? Vad har man gjort för fel? Det är det enda som kvar av Amanda, digamos, de su propia carne y sangre. Son mis nietos. Det handlar inte om bara två terrorister som åkte iväg, utan nu handlar det om sju små oskyldiga barn. Så det här grejerna händer för dem. Maybe some organization is take the children. Situationen är kaotisk. Mohammed is in the hospital. Alltså det här är sjukt. Jag måste agera. Oskyldiga barnens liv är i fara. Hallå?